Jag skulle nog primärt försöka att i så tidigt läge som möjligt börja interagera med potentiella arbetsgivare som är intressanta. Lära sig vad de gör, varför de gör det och hur man själv skulle se sig på ett bolag eller i en roll som man tycker är verkligen intressant. Och vet du inte riktigt vad du vill göra, prata med bolag som du tänker att där skulle jag kanske vilja jobba. Fråga någon som är i branschen, vad tror du jag skulle passa som?